Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Bild. Så, åklagaren får inleda. Varsågod. Tack för det. Ja, Johanna, jag tänker vi börjar då lördagen 16 oktober. Jag sa ju en del bakgrundsinformation här i måndags. Du hade varit hemma i din lägenhet på Storgatan. Någon förfest. Hade du förstått det rätt då? Ja, precis. Du och Maja, eller var det någon mer som var med på den? Louise, vår kompis, var också med. Okay. Och sen så gick ni till utestället Nöjet. Ja, precis. Och där såg man att du kom in runt någonstans 10:30, 11:30. Kan det stämma enligt din uppfattning att det är då ni kommer? Ja. Ja, okej. Sen verkar det ju som så att du och Tove har stött på varandra här inne på Nöjet. Mm. Kan du ta och berätta vad det är som, enligt din uppfattning, vad det är som händer då? Jag och mina kompisar var ju på Nöjet hela kvällen. Och sen precis, när det precis strax innan det skulle stängas, så när jag och Maja hade gått och hämtat våra jackor, så hade vi satt oss i ett bås då, eller sittplatser liksom, på Nöjet. Tove kommer fram då, från ingenstans egentligen. Och så sätter hon sig på huvudet vid mig och frågar mig hur det känns att vara sämst i hela världen. Bara jag blir helt förvånad och chockad över att hon ens plötsligt dök upp och att hon sa som hon sa. Så jag tappar talförmågan helt och knuffar till henne lite på axeln så att hon tappar balansen. Och när hon reser sig upp igen så häver hon sig på mig, kastar sig på mig kan man säga, och ja, börjar slå mig. Och då lägger jag mig ner på den här bänken så att säga, där jag och Maja sitter. Och försöker skydda mitt huvud då med mina armar. När Tove försöker slå mig och Maja försöker på något sätt att skydda mig mot de här slagen då. Sen till slut så drar ju sig Tove undan. Och jag är helt liksom chockad över händelsen. Så då går jag och pratar med en vakt. Och sen går vi bort till Tove. Bara Tove säger att det var jag som började då. Och det tycker inte jag stämmer. Så därför går jag till en annan vakt som jag känner. Och han säger att han förstår situationen och att jag borde säga till om det hände en gång till, för det går inte att göra så mycket just i den situationen som var då. Ska jag fortsätta berättelsen? Om du vill, annars om jag kan ta några frågor om detta. Vill du fortsätta berätta om kvällen eller ska jag ta frågor om det här nu? Du får välja faktiskt. Du kan fråga så. Ja, för att jag har uppfattat det som att Tove har du inte träffat på ganska länge här, eller? Nej, jag har inte träffat henne på flera månader eller hört något så. Nej, okej. Och du kände kanske inte ens till att hon var på Nöjet, eller? Jag hade för mig att jag såg henne när hon satt i något bås. Så jag tror på slutet att jag kände om att hon var där, men det var inget jag tänkte på. Nej, okej. Och bara så att jag har förstått det rätt, så det är hon som kommer fram till dig och så säger hon det här till dig. Ja. Du blir lite chockad och knuffar till henne och sen ger sig hon på dig med slag. Ja. Förstår jag rätt? Ja. Mm. Och då är Maja där. Ja. Är det någon annan som är där? Nej. Nej. Och sen går du och pratar med en vakt. Ja. Är Maja med då eller? Jag tror hon var lite bakom mig. Mm. Okej. Okay. Vad säger du till vakten? Då berättar jag helt enkelt vad som hade hänt. Och då tror jag att det är han som tar initiativet att vi då ska gå fram till Tove i detta fallet och prata med henne också då. Mm. Är du med när vakten går och pratar med Tove? Ja. Och vad säger hon då då? Då säger Tove att det var jag som började. Och det motstrider jag då. Mm. Okej. Okay. Och sen pratar du med ytterligare en vakt, sa du? Ja. Ja.
Om vi bara hänger kvar där lite kring kvällen här, hur är det med alkoholkonsumtion och så från din sida? I början av kvällen då när vi var på förfest i min lägenhet så drack jag lite vin. Två glas kanske, jag är lite osäker på mängden. Men ett par glas och sen så drack jag nog även lite på vägen till nöjet och hade någon mugg. Men från att jag gick in på nöjet så drack jag ingenting och ingenting efter. Säger du att du var påverkad eller vill du beskriva det? På nöjet så kände jag inte av alkoholen, men jag hade ju i blodet så att säga. Har du någon uppfattning om Majas alkoholkonsumtion eller kanske framförallt hennes påverkan? Jag vet att hon drack, men jag kan inte säga exakt hur påverkad hon var. Jag brukar ganska svårt att avgöra det. Efter den här händelsen då du har pratat med två vakter och det ser ut som att ni lämnar nöjet enligt övervakningskameran en gång efter ett. Ja, efter jag pratade med den andra vakten så går jag sen och pratar med lite olika kompisar så här, bland annat Louise då, och sen så går vi ut utanför nöjet och står där och väntar på Louise tror jag. Och vi brukar alltid stå kvar lite efter stängning och prata med lite folk vi känner och så. Jag har uppfattat det också som att du i något läge pratar med en polispatrull. Ja, jag står ju fortfarande med Maja då och jag är lite chockad över händelsen skulle jag säga. Och var väldigt besviken på att vakterna liksom inte gjorde något. Och då när jag fick syn på att det stod två poliser lite längre bort så valde jag att gå fram till dem och berätta om situationen igen. Men de tyckte att jag skulle sova på saken och att jag verkade påverkad. Så att, och jag frågade om jag kunde göra någon typ av anmälan då, men som sagt så ville de att jag skulle sova på det. Så då gick jag därifrån och ja, var väldigt upprörd och ledsen för att de ville inte lyssna. Liksom, och verkade inte alls tro på det jag hade att säga. Sa du så som du berättar nu till polismännen utanför nöjet? Eller vadå att... Så som du beskriver nu om händelsen, att hur det har gått till. Mm. Var det så du sa till poliserna också? Ja, precis. Så där att Tove hade riktat slag mot ditt huvud och så, det berättade du för polismännen? Ja. Okay. Ja, vad hände efter det då? Då gick jag tillbaka till Maja då. Det kom fram lite andra kompisar också en tid och pratade, men jag stod framförallt och pratade med Maja och då så dök tanken upp att vi kunde vänta på Tove och fråga om hon ville följa med en bit bort och att tänkte att vi skulle slå henne tillbaka och sen ja, bara gå därifrån liksom. Så du fick en tanke att vänta på Tove och be henne följa med och för att ge igen för detta, då kan man säga så? Ja. På vilket sätt hade du tänkt att det skulle gå till då? Vi pratade inte så mycket om det, utan det var en hastig tanke som dök upp att eftersom hon slog mig så tänkte vi bara att då slår vi henne tillbaka och sen är det ingen mer med det liksom. Okay. Var det här någonting som du tänkte eller pratade du och Maja om det? Det var från både mitt och Majas håll som vi diskuterade ihop kan man säga och kom fram till gemensamt. Okay. Man såg på övervakningskamerorna där att först går du och Maja ut och sen så går Maja tillbaka in på nöjet. Ja, Maja ville... kolla vad Tove var. Vi stod där ganska länge. Med mer än 20 minuter då. Så då vet jag att Maja ville gå in och kolla om Tove fortfarande var kvar eller ifall Tove möjligtvis hade gått. För hade vi inte sett att hon hade gått, då var det ingen idé för oss att stå kvar och vänta då. Okej, så det här att Maja går tillbaka in, är det efter ni har pratat om den här
klanen, om jag kallar det så. Det minns jag inte. Primecrime.se. Ja. Och sen kommer Tove ut. Mm. Och jag antar att ni träffar på varandra utanför. Ja, då kommer Tove ut och då går jag fram och pratar med henne. Och frågar henne helt enkelt om hon ville reda upp det här bråket. Och hon var förvånansvärt tillmötesgående. Och lät liksom lugn och snäll på rösten. Så att de här tankarna på att på något sätt slå henne, det, ja, det tänkte jag helt enkelt inte längre. De tankarna försvann. Och så frågade jag istället om vi skulle prata om det. För vi har ju pratat om det har varit någon konflikt innan. Så då tänkte jag att då kan jag fråga om hon vill följa med till min lägenhet. Sa att jag hade en egen lägenhet då. Och det ville hon. Så att då ja, gick hon och tog sin cykel och så gick jag och Tova och Maja hem till mig då. Okej. Vad särskilt som hände under den promenaden hem till dig? Nej, men jag var inte så beredd på att Tove som sagt skulle vara så där tillmötesgående, så att då vill jag ju också vara det. Och bara några meter när vi hade kommit bort från nöjet så bad jag om ursäkt för att jag hade knuffat till henne. Och sa ju självklart att det inte var så bra gjort då. Och hon godtog den ursäkten. Och sen var det liksom bra stämning istället då. Och så vet jag att det skrattade lite åt att jag tog fram mitt vin då, som jag hade satt undan en bit bort bakom något elskåp och sådär. Vi skämtade om det. Och sen blev det helt plötsligt jättetrevlig stämning på vägen hem. Och ja, Tova hade en massa berättat, för vi har inte pratat på flera månader. Så hon berättade om det som hade hänt i hennes liv, att hon hade flyttat hem igen och så vidare. Så det blev istället en väldigt trevlig stämning från allas håll hela vägen till min lägenhet då. Mm. Men du, om jag förstår det så, du hade först den här tanken på att ni kanske skulle slå tillbaka då mot Tove. Ja. Och när du gick fram och pratade med henne och frågade om hon ville följa med dig. Ja. Vad var tanken med det då? Då tänkte vi egentligen att vi skulle fråga om hon ville följa med en bit bort. Och ja, vi hade ingen tanke om vart, utan bara gå en bit bort utomhus. Bort från nöjet en bit. Mm. Men de tankarna släppte jag så snabbt så att det har jag inte tänkt vidare på. Okay. Jag förstår det som att du menar att det blev en trevlig stämning och då lämnade du de tankarna. Förstår du rätt då? Ja, det blev ju nästan direkt bara när jag hälsade på Tove. Jag märkte att hon var inte längre arg eller så, utan hon var liksom snäll på rösten. Då försvann de tankarna direkt. Mm. Mm. Ja, sen kommer ni hem till där du bor på Storgatan. Mm. Det stämmer att Tove hade en cykel med, va? Ja, precis. Var ställde hon den? Hon ställde den precis på framsidan. Då är det ett litet staket där, så jag tror att hon låste fast cykeln då. Okay. Mm. Har du koll på tiden när ni kommer hem? Jag vet ju efterhand vad klockan var, eftersom jag har kollat i förundersökning och så. Men det brukar ju ta en kvart att gå hem ungefär. Mm. Så då kanske klockan var kvart eller 10:50 då. Mm. Noterade du att Tove pratade med Albin i telefon? Ja, precis när vi var utanför lägenheten, fast vi var fortfarande på trottoaren, så tror jag att Albin ringde. Och då svarade Tove och berättade att hon skulle hem till mig och sådär. Sen minns jag inte exakt vad de sa. Så det minns jag att hon plockade upp telefonen. Du har ju berört det, men promenaden hem. Du beskriver den som att det verkar vara ganska trevlig stämning. Så är det du och Tove som pratar, eller Maja med i detta? Eller är hon för sig själv? Hur skulle du beskriva det? Nej, men Maja är också med. Men jag har inte lagt på minnet så mycket just av vad Maja har sagt. Men hon är också med i samtalet och trevligt från hennes sida också. Mm.
Berätta sen vad som hände när ni kom upp i din lägenhet. Då går vi upp i lägenheten och ja, tog var det aldrig vatten innan. Så först så visade jag henne runt lite. Så går vi ju till sist till badrummet då och skulle visa upp det. Jag var ganska stolt över det, för det var något som var liksom nyrenoverat. Och så säger Tove lite att ja, här finns inget att se. Då tänkte jag, jag var ju ändå lite stolt över att visa upp det badrummet då. Då skulle Tove gå ut. Och då blir det som att hon knuffar in mig i väggen. Och då så fäller jag Tove till golvet. Och då så sparkar Tove mot mig. Och då sätter jag mig på Tove. Gränsle. Och så sätter jag mig på Tove. Och hon får till någon typ av spark i väggen då. Så vi ändrar lite position. Och då säger hon, fan håller ni på med? Och så tar hon sina händer om min hals då. Och du säger, ja du, fan håller på med själv. Och jag sätter mina händer kring Toves hals. Och trycker till. Och då gick Tove till. Och hostar. Så då släpper jag. Och ställer mig på knä kan man säga. Och sen så sätter jag mig vid Tove. Vid Maja då. Och Tove började liksom hosta och väsa på något konstigt sätt. Hennes tunga åker ut på något konstigt sätt. Och det här tycker jag är så obehagligt så jag kan inte kolla. Och där så stänger liksom hjärna av. Jag fattar liksom inte vad som händer. Efter ett tag, jag vet inte hur länge, så vi tog det tyst. Och då ska jag och Maja försöka känna efter. Vi känner hennes puls då. Men jag har aldrig känt efter puls på någon, så jag vet inte hur man känner det. Så jag kunde inte avgöra om jag kände någon puls eller inte. Och det var som att jag fattade liksom ingenting. Det var liksom helt blankt i huvudet. Och det var som att jag kunde inte få upp en enda vettig tanke liksom. Och kroppen, det var som att den var helt frös till is kan man säga. Och efter ett tag så reste jag mig och gick ut
i badrummet då. Och jag primecrime.se kunde inte tänka klart, visste inte vad jag skulle göra. Kroppen fungerar ju inte riktigt. Och till slut så gick jag in i köket och hämtade en hushållsrulle och torkade upp, för det var blött på badrumsgolvet då. Ja, om jag ska fortsätta berätta eller? Jag tänker så här, Anna, jag har ju, av det som du berättar nu om som hände på badrummet, så har jag en del frågor till dig. Går det bra att vi fortsätter? Ja. Ja. Du nämnde att du visar runt lägenheten först. Ja. Och bara, vilka är det som är med på den delen av händelsen? Maja, jag och Tove. Okay. Och sen så har du berättat att ni hamnar på badrummet. Det uppfattar jag som det sista du visar då. Ja. Har du någon uppfattning om hur länge ni har varit i lägenheten när ni hamnar på badrummet? Det gick ganska snabbt, eftersom att direkt när vi hade tagit av oss ytterkläderna och sådär, så ja, visade jag ju framförallt Tove runt. Så det var ju efter bara några minuter då som vi hamnade i badrummet. Vilka är på badrummet? Jag, Maja och Tove. Minns du hur ni står? Jag var lite närmast dörren då. Och Tove och Maja står inne i badrummet. Och sen hon säger någonting att det var inget att se eller någonting i den stilen. Och sen nämnde, jag tror du sa att hon knuffade in dig i väggen eller någonting. Ja. Hur går det till? Ja, hon tyckte inte det fanns något att se i badrummet, så skulle hon gå ut, och ja, det blir som att hon knuffar till mig liksom med axeln, kan man säga, in i väggen då. Vad träffar hennes axel på dig, kommer du ihåg det? Ja, mer i bröstkorgen ungefär. Ja. Och då, om jag förstår det, då fäller du henne till golvet. Ja. Hur gör du det? Jag tar mitt ben bakom Toves ben och min arm runt Toves axlar typ, och fäller henne liksom, så att hennes fötter inte har något fotfäste i golvet liksom. Så hon, då blir det att hon följer verkligen rakt ner i golvet med ryggen och huvudet först, och hinner inte ens ta emot sig, utan det var ett riktigt fall ner i golvet då. Och sen var jag inte riktigt med på ordningen om hon sparkar och du sätter dig över henne, eller om det var en omvänd ordning. Hon sparkar först mot mig när hon ligger på golvet. Så då sätter jag mig på henne för att hon inte ska fortsätta sparka mig då. Okej. Och du sa att hon sa någonting i det här läget. Ja. Först så sätter jag mig på henne då. Och sen så allt går ju väldigt, väldigt fort. Det är ju som att allt liksom bara sker på en sekund. Men så får hon till någon spark i väggen. Och när hon har liksom byter lite riktning då säger hon det. Vad fan håller ni på med? Ja. Var någonstans sitter du? Du sitter gränsle, säger du. Eller är det bröstkorgen eller är det magen? Det kommer jag inte riktigt ihåg. Det var någonstans på bröstkorgen och magen. Okay. Och Toves armar, vad är de då? Först så försöker hon ju få av mig då. Och som sagt så går det väldigt fort. Och jag kommer inte ihåg exakt vad de var. Men hon säger det att fan håller på med, så tar hon ju sina händer
och min hals då. Och då lutar jag ju mig lite bort då, så att hon inte ska komma åt mig. Så att, och det gör jag ju också väldigt snabbt, som på reflex. Och där någonstans så tar ju Maja tag om Tobes händer då. Från början då, för att försöka få bort dem från min hals. Då. Mm. Vad gör Maja då? Hon håller kvar Tobes händer en kort stund. Det blir också då när jag tar mina händer om Tobes hals. Då. Men om Maja tar tag runt Toves händer när de är upp mot din hals, men vad gör Maja med Toves händer då? När hon tar tag i Toves händer så håller hon ju kvar dem sen. Ja, flyttar hon dem från din hals eller håller hon dem fast om när de är med din hals? Eller? Nej, hon håller kvar Toves händer mer mot golvet, blir sen att hon håller fast dem och trycker ner dem mot golvet. Okay. Mm. Och det är efter det här då som du tar det här greppet mot hennes hals? Ja, jag skulle nog säga att det var strax innan, ungefär samtidigt. Det går så himla fort. Direkt när Tove tar sina händer om min hals så rycker jag till och tar direkt mina händer om Toves hals då. Och det är svårt för mig efterhand och exakt placera i vilken sekund Maja tog tag om Toves hände. Hur tar du grepp? Jag håller mina tummar parallellt kan man säga. I mitten på Toves hals då. Och sen resten av mina händer om Toves hals. Och sen, jag uppfattar det som att du sa att du trycker till, förstod jag rätt? Ja, det blev att först när jag höll så tryckte jag till, men det var liksom ett snabbt tryck och sen höll jag kvar några sekunder, men då tryckte jag inte till så. Okej, okay, så du trycker till först och sen håller du kvar en liten stund? Ja. Men inte med samma tryck? Nej. Okay. Hur länge håller du kvar så då? 10 sekunder kanske. Vad hände med Tove när du gör så? Hon hostade till och ryckte till i kroppen. Då. Och då blir jag liksom förskräckt och släpper ju då. Och ställer mig lite på knä så att jag inte längre sitter på henne då. Mm. Men under de här 10 sekunderna när du håller, ser du Toves ansikte då? Det är inget jag kommer ihåg i efterhand direkt. Mm. Så du ser inte hur hon reagerar på detta? Nej. Och vad var det som gjorde att du släppte? För du ryckte till, sa du. Men var det något som hände som gjorde att du reagerade så? Ja, det var när Tove hostade till och ryckte så blev jag liksom förskräckt. Och reagerade på det då genom att släppa. Mm, okej. Det här greppet eller taget om Toves händer som Maja hade tagit dessförinnan där. Mm. Vet du hur det upphör eller när det upphör? Det kommer jag inte ihåg. Mm. Vet du vem som släpper först? Du eller Maja? Det minns jag faktiskt inte heller. Mm. Okay. Ja, efter du har släppt och flyttat lite på dig. Jag uppfattar det som att du hamnar bredvid henne sen. Var det rätt? Ja. Då sätter jag mig bredvid Tove och sitter bredvid Maja då. Mm. Vad händer med Tove då? Ja, hon... Till slut så... Hon fortsätter ju väsa och hosta på något sätt. Där, då ser jag att bara någon detalj som jag lade märke till liksom att tungan åkte ut på något konstigt sätt. För det var då jag liksom helt kopplade bort. Och
Hon fortsätter liksom att ligga och väsa ett tag. Crimecrime.se. Men det är helt tyst. Hon blir stilla. När du hade reagerat och ryckt till och släppt greppet och satt dig vid sidan om. Gör du någonting för att kolla hur det är med Tove då? Nej, jag... Kroppen vill liksom inte... Vill inte på något sätt koppla med hjärnan. Det var bara helt... Helt stilla både i huvudet och det känns som att kroppen också bara hade lagt av liksom. Mm. Inga försök att hjälpa henne? Kunde liksom inte. Men... Jag fattar inte riktigt vad som hände. Hur länge blir ni sittande där, du och Maja? Jag vet inte exakt, men det var flera minuter tror jag. Mm. Säger ni någonting till varandra? Nej. Jag uppfattade sen som att du gick iväg och hämtade papper. Ja, hushållspapper. Ja, för det var blött på golvet. Ja. Vad var det för någonting, vet du det? Då vet jag att jag inte kunde tänka på det. Men i efterhand så har jag förstått att jag tror att det var Toves urin. Mm. Okay. Torkade du upp det med hushållspappret? Ja. Vad var Maja under tiden som du gjorde det? Hon satt kvar i badrummet då. Mm. Vad hände sen då? Efter jag hade torkat upp så tog jag och Maja av oss strumporna också för de hade blivit blöta. Så jag la det i en soppåse. Och sen så gick jag och Maja ut i badrummet och satte oss i vardagsrummet. Och då... Jag vet inte hur länge vi satt där och riktigt vad vi sa. Jag kunde fortfarande inte riktigt koppla vad som hade hänt. Jag vet att jag gick tillbaka till badrummet flera gånger för att kolla. Förväntade mig att Tove skulle liksom ha rest på sig igen och... Hon hade inte gjort det. Så efter ett tag så förstod jag att Tove inte levde längre då. Från det att du hade satt dig bredvid Tove här på golvet och ni blev sittande en stund, märkte att det blev blött, hämtade papper, torkade upp. Hade du några tankar på att det var något annat som du borde göra? Jag vet att tanken dök upp att man skulle ringa 112, men det tog liksom aldrig riktigt form. Någonstans så polisen har inte lyssnat på mig tidigare på kvällen så att ja, den tanken föll helt enkelt bort. Mm. Ambulans, var det något du tänkte på? Det dök också upp som sagt att just ringa 112. Men det blev inte att vi gjorde det. Mm. Mm. Och vad hände sen? Ja, efter ett tag så när vi hade någonstans så förstod man ju liksom att det var en avliden person i min lägenhet och då var det bara som att det, ja, jag kunde inte tänka mer än att jag kan inte ha en död person i min lägenhet. Hon måste liksom bort. Så då dök tanken upp. Vi helt enkelt bara att jag och Maria liksom måste bära ut Tove då.
till någon annanstans. Och att vi måste då cykla bort en cykel så att det inte ser ut som att hon är där längre. Och så. Då så tog jag Tobes nycklar och även mobil då. Och skulle gå ner och cykla bort cykeln. När jag gick ner så hade min granne på våningen under mig öppet dörren. Så då träffade jag på honom. Och då undrade han vad det var som hade låtit så högt när jag smällde i golvet. Och då sa jag bara att jag hade haft förfest och hemma hos mig tidigare druckit och att min kompis hade trillat i golvet och att jag skulle åka till McDonald's och köpa mat åt henne. Mm. Du, jag tänkte på, sa din granne något mer om vad han hade hört? Mm. Han sa att han hade vaknat av den här dunsen då. Och sen sen sa han ju att jag frågade hur jag skulle köra dit om jag hade druckit. Och då kom jag på det att nej, det kunde jag inte göra. Så då erbjöd han sig att köra mig till McDonald's och tillbaka. Så det tackade jag ja till. Men då var jag tvungen att gå upp och hämta min telefon. Så jag kunde köpa maten. Så du gick tillbaka upp, du gick ner i trapphuset, träffade grannen, pratade en stund och gick tillbaka till lägenheten? Ja, precis. För att hämta din telefon? Ja. Men du var inte på väg till McDonald's egentligen då, utan du skulle flytta på cykeln om jag förstod det rätt? Ja, precis. Pratade du med Maja när du var tillbaka uppe i lägenheten? Ja, då förklarade jag att jag träffat på grannen och att jag var tvungen att jag hade dragit ett svepskäl att jag skulle åka till McDonald's istället. Mm. Så att jag skulle göra det då. Du, sa grannen någonting till dig om att han hade varit och knackat eller ringt på dörren? Det nämnde han säkert, men det minns jag inte efterhand vad han sa om det faktiskt. Nej. Minns du om det var någon som var uppe och ringde eller knackade på dörren tidigare? Någonstans när vi satt i badrummet så ringde det på dörren, men hjärnan hade helt liksom kopplat bort så att det var knappt något jag ens reagerade på. Okej. Men då uppfattar jag det som att det är när ni sitter bredvid när det här har hänt då? Ja. Okej. Mm. Vet du om det ringer en eller flera gånger på dörren? Det minns jag inte. Ja, men du, vad säger du till Maja då när du kommer tillbaka upp? Då säger jag att jag träffade på grannen då och det var inget jag hade kunnat förutspå eller sådär. Så att jag skulle vänta med att cykla bort cykeln utan att jag skulle åka till McDonald's först och att jag skulle komma tillbaka. Mm. Okay. Mm. Och då, vad händer sen? Du går tillbaka ner eller? Ja, då går jag tillbaka ner och träffar min granne igen då. Och sen går vi tillsammans tillbaka till huset där han har sin bil. Och sen så åker vi till McDonald's och sen så kommer vi tillbaka. Och då hade jag med mig lite mat som Maja åt då. Så när den här resan till McDonald's sker, då har allt det här på badrummet redan hänt? Ja. Mm, okay. Vad händer sen när du kommer tillbaka då? Då går jag upp i lägenheten. Och i min lägenhet då, Maja är någonstans runt sovalkoven eller i
i vardagsrummet och primecrime.se. Maten som hon äter då. Och sen så går jag ner på nytt då och cyklar bort cykeln och hämtar min bil. Den hittas ju på Gränsgatan sen cykeln, är det dit du kör den? Ja. Okay. Har du din bil där någonstans i närheten eller? Ja, jag cyklade upp cykeln en gata då och när jag sen gick tillbaka så står ju min bil på en sidogata från lägenheten sett då. Så den körde jag upp på uppfarten till lägenhetshuset. Mm. Och sen? Sen så jag parkerade bilen, går upp i lägenheten igen. Och då så tar vi ut Tove i hallen då. Och linda in henne i ett lakan kan man säga. Maja föreslår även att vi ska sätta sopsäckar kring Tove så att vi inte skulle behöva se henne då. Och så bär vi helt enkelt ner Tove. Jag och Maja i trapphuset och in i bilen. Mm. Det här, ni lägger i ett lakan, så var någonstans gör ni det? I hallen. Mm. Varifrån hämtar ni kroppen? Förlåt, vad sa du? Var någonstans bar ni kroppen ifrån? Badrummet. Har den legat någon annanstans i lägenheten någon gång? Nej. Så den har legat kvar? När ni gör det här i hallen så har kroppen legat på samma ställe hela tiden. Mm. Okay. Hur får ni ut henne från badrummet? Det var jag som släpade henne mer eller mindre då. Mm. Och lakanet, hur gör ni då? Då försöker jag placera Tove lite på lakanet och sen även vira det om henne då. Är Maja med på det? Hon står bredvid och kan vara så att hon tar tag i någon flik av lakanet och lägger upp det, men det är i huvudsak jag som gör det. Och sen plastpåsar nämnde du också, men det var inte... Var det rätt att det var Maja som föreslog det, eller? Det var faktiskt Majas förslag. Det gick jag med på, så då trädde vi på dem tillsammans. Mm. Hur gjorde ni det, då? Sökte... lyfta lite liksom, på kroppen och trä över en över huvudet och en över fötterna. Hur gick det till när ni fick ut kroppen till bilen? Jag höll kring Toves axlar då, runt armhålorna och höll den överdelen och Maja höll runt benen. Och sen så gick Maja baklänges fast först då och jag gick då som vanligt alltså fram då ner för trappan. Och sen vet jag att det är väldigt väldigt tungt. Och så trillade vi nästan till Maja trillade lite bakåt då på alldeles sista trappstigen. Och då trillade jag i sin tur bakåt åt mitt håll. Men sen så fortsatte jag bära på samma sätt ut några meter till bilen. Då. Var i bilen la ni kroppen? I baksätet. Okay.
Är det därefter ni åker iväg? Ja. Vad är det som kör? Det är jag som kör. Och var har du Maja någonstans? Hon sitter bredvid mig i passagerarsätet då. Mm. Och vad gör ni sen? Sen så backar jag ut från farten och ja, vi hade ingen aning om var vi skulle åka någonstans, så att det bara blev ett håll. Och då där så tänkte vi, då hade jag Toves mobil och nycklar på mig. Och så tänkte vi att vi skulle göra oss av med det någonstans. Så då åker vi mot Ekenässjön. Och sen när vi åker förbi i någon sjö eller damm där på, precis när man kommer ut från Vetlanda. Så då får jag ett infall och så stannar jag, fäststannar jag där. Och så går jag ut och så kastar jag ut mobilen i vattnet. Och sen fortsatte vi köra då. Och man har fortfarande ingen aning om att vad vi skulle åka, mer än att vi borde åka på något annat håll. Så vi åkte tillbaka till Vetlanda. Och sen så bara blev det att vi hamnade, så vi åkte mot sjunden. Och där så, ungefär halvvägs på vägen, så kastade Maja ut nycklarna genom rutan. Men sen när vi kommer till sjön nere då, så vände vi bilen. Och där någonstans, när vi åker tillbaka mot Vetlanda igen, så dyker det upp en tanke hos mig att vad vi ska placera Tove då. Jag är ju mycket i skogen kring Skurebo då. Och eftersom jag har min hästa där, så då fick jag upp en bild av en plats som det är väldigt tätt med skog. Så då åkte vi dit. Sen så bara stannade vi någonstans på den här skogsvägen. Och placerade Tove där. Mm. Hur gick det till när ni placerade? Då så klev vi först båda ut i bilen, jag och Maja. Och sen så blev det att jag släpade ut Tove från baksätet då. Och det var jag som försökte då släppa in henne en bit i skogen. Det var alldeles för tungt att bära liksom. Och så var det väldigt mörkt, så Maja löste med ficklampan på min telefon. Och sen så väldigt, väldigt tungt. Så det tog väldigt lång tid. Och sen så till slut så kom jag in bara några meter in i skogen. Och där så la jag Tove då. Gjorde du något mer? Det var ju fruktansvärt det som hade hänt. Och jag ville liksom inte att hon skulle ligga där ensam. Så jag var ju liksom inte mig själv, och det var väldigt irrationellt tänkande. Det förstår jag ju. Men där och då så tänkte jag bara att jag har ju alltid velat bli kremerad. Och jag ville liksom inte att Tove skulle ligga där ensam. Och att hon skulle på något sätt rustna bort ensam och bli uppäten av djur eller någonting. Så
ändå... Så tände jag eld på lakanet kring Tove då. Och gick därifrån. Och sen så åkte vi tillbaka till Vetlanda. Stämmer det sen som jag sa i måndags att ni kommer hem till din lägenhet? Det är kvar där en kvart ungefär. Sen skjutsar du hem Maja och sen åker du hem till din mamma. Ja, det stämmer. Gör ni något särskilt under den kvarten som ni är tillbaka i lägenheten? Vi kommer upp i lägenheten och jag vet inte vad jag liksom riktigt skulle göra. Maja skulle hämta, hon hade glömt sin telefon. Och sen ett par spel tror jag och några grejer helt enkelt. Men Maja går och lägger sig i min säng. Och jag går runt i lägenheten och försöker plocka med mig ombyten och så eftersom jag inte bodde där för tillfället. Men jag vet helt eller inte vad jag riktigt gjorde. Det var väldigt oklart. Och sen går jag till Maja och säger att vi ska att jag ska skjutsa hem henne då. Och så blir lite irriterad att hon ligger i min säng för det, ja, jag tyckte det var lite så ofräscht. Så hon hade liksom jacka på sig och allting. Ja, men det var ingen större grej. Och sen åkte vi hem till Maja då och skjutsade hem henne och sen åkte jag till min mamma. Och på din telefon ser det ut som du kommer hem någonstans runt kvart i sex, kan det stämma eller? Ja. Ja. Sen är det lite samtalsförsök från Albins sida där. Kan du berätta om det? Ja, jag kom hem och då, som jag alltid gör, så gick jag in och duschade. Och då ringde nog Albin den tiden, så då kunde jag inte svara. Men så ser jag att Albin hade ringt när jag kom ut ur duschen, så då ringde jag upp och han undrade vad... Och Tove var. Och ja, jag sa att hon nog hade gått på någon efterfest eller någonting. Okay. Söndag förmiddagen. Vad gör du då? Du vet ju att du har varit på Dollarstore bland annat, så du kan berätta kring den händelsen och vad du gör där kring. Ja, det börjar ju med såklart att jag vaknar och så. Och då åker jag först tillbaka till min lägenhet. För Tove hade fortfarande kvar sina ytterkläder och väska och så. Så då plockar jag med mig det i en sopsäck. Och sen... därför jag åker till Dollarstore för att... inhandla den här kemiska acetonen eller vad det var. För jag tänkte att jag måste ju göra av med sakerna och tänkte att det är bäst att de försvinner och att elda upp dem liksom. Så därför så köper jag den här vätskan och åker sen då ut till jag tror vi är då och där så ser jag att först så placerar jag sakerna en bit bort och häller nästan all den här vätskan eller bensinen då på sakerna. Och sen sätter jag tände eld på det. Och då så ser jag ju liksom att Tove inte har kremerat så som jag tänkt mig liksom. Så då häller jag lite av den här vätskan på Tove också. Och sen tände jag återigen på något typ av om det var kläderna eller något. Och sen åkte jag därifrån.
Sen har jag förstått det som i alla fall utifrån din telefon att du varit ute i anslutning till din pappas gård på eftermiddagen. Ja, jag brukar alltid vara på söndagar så, och ta en ridtur. Och det gjorde jag även denna söndagen. Mm. Och sen är du tillbaka i Vetlanda 18:30, något sånt där, enligt telefonerna. Stämmer det enligt din minnesbild? Ja, strax efter 6:30 så tror jag att jag... Då hade jag frågat Maja om vi skulle... Om vi skulle ses. Så då åker jag och plockar upp henne. Och sen så åkte vi till Illhajen. Väldigt vanligt för oss. Vi brukar oftast åka någonstans. Och nu hade vi ju inte direkt någonstans att vara. Eftersom vi båda bodde hemma. Så då åkte vi till Illhajen och satt där ett par timmar. Mm. Vad pratade ni om där? Först så pratar vi om media på draget, liksom om vad som hade hänt. Och jag berättade att polisen hade ju ringt mig och undrat om händelsen på eftermiddagen. Och då kommer vi fram till gemensamt att vi ska säga en annan version av det som har hänt. Och... Vi går inte in så mycket mer på det än att vi ska säga att Tove gick hem från min lägenhet och att vi inte vet något efter det. Och sen pratar vi om massa andra saker som vi alltid gör. Liksom. Okay. Så ni kom överens om att ni skulle säga att Tove hade gått. Det här som grannen hade frågat dig om i... När du träffade honom på natten där, han hade hört något ljud och sådär. Mm. Hade du och Maja någon diskussion om vad ni skulle säga om vad det var för något? Ja, vi kom fram till att vi skulle säga att det var Maja som hade mått dåligt och trillat i badrummet. Och även att hon hade kräkts i badrummet. Men sen sa vi inte så mycket mer. Och det skulle vara någon typ av förklaring till ljuden då? Ja, precis. Ja, okay. För hade Maja trillat och kräkts? Nej. Ni blev ju kontaktade av polisen. Jag tror att ni var där vid Illhajen när polisen hade kontakt med er vid ett tillfälle. Ja. Då kanske vi kan vara överens om att då sa du inte det som du berättar idag för polisen. Nej. Dagen efter så blir du frihetsberövad. Ja. Och anhållen. Kan vi vara överens om att du inte heller då sa som du berättar idag? Ja, precis. Jag sa inte det jag berättade idag. Utan du höll dig till den versionen att Tove hade lämnat och Maja hade ramlat och kräkts. Ja. Kan vi vara överens om att när du blev häktad att du fortsatte ha den versionen i polisförhör? Ja. Mm. Kan vi vara överens om att du i flera förhör inte sa som du berättar idag? Ja. Och att det är först den 30 december när du har gjort ett försvararbyte som du berättar det här? Ja. Är vi överens om det? Ja. Mm. Och då undrar jag ju såklart, Johanna, varför du inte sa som det var tidigare? För det första så är det en väldigt traumatisk händelse som väldigt smärtsam som jag inte vill komma ihåg. Och därför försökte jag förtränga det. Men jag kände mig helt ensam med det. Liksom. Jag hade ju ingen jag kunde... liksom riktigt berätta för så sätt som jag kunde få stöd av. Men så valde jag att byta advokat och så fort jag hade fått Clea så kände jag mig liksom inte ensam längre i det. Och då berättade jag och direkt därefter så berättade jag sanningen på det kommande förhöret då. Det som du berättar innefattar ju att
Maja har varit med på badrummet när det här utspelar crimecrime.se. Och du berättar att Maja har hållit fast i Toves händer under tiden som du tar det här greppet. Ja. Vi har ju inte hört Maja än. Vi vet ju inte vad hon tänker säga här idag. Men du har ju också läst utredningen, så du vet ju vad hon har sagt tidigare i alla fall. Ja. Jag ska inte föregripa det för mycket, men hon har ju sammanfattningsvis sagt att hon har inte varit med, hon har sovit. Ja. Vad vill du säga om det? Jag tror helt enkelt att det är för att hon vill ju lägga skulden, man ska säga, på mig för att helt enkelt komma undan själv då. Har hon sovit? Nej. Inte under tiden vi var i badrummet. Sen när jag var på McDonald's exempelvis, och den här korta stunden när vi hade kommit tillbaka till min lägenhet för att hämta Majas telefon, då kan jag ha sovit. Det vet inte jag. I måndags så hördes ju både Albin och My. De berörde ju lite hur det har varit mellan dig och Tove och My, att det har varit lite bråkigt. Jag funderar på om vi kanske skulle ta en liten paus. Absolut. Vi har hållit på en timme, så det kanske kan vara läge. Så är det ett bra avstamp på påbörja vår inspelning igen. Och åklagaren fortsätter. Varsågod. Jo, Johanna, jag innan pausen här så började jag säga att My och Albin beskrev lite hur relationerna har varit, framförallt kanske då mellan dig och Tove tidigare. Och man får ju uppfattningen av att den inte har varit helt bra, utan att det har varit konfliktfyllt. Är det någonting som du vill säga om det? Ja, alltså, vi lär ju känna varandra där sommaren 2020, och då blev vi ju väldigt bra vänner väldigt snabbt, jag och Tove. Och sen var vi väldigt bra vänner och kunde umgås både privat, och sen så gick vi i samma gäng som mix varje helg. Jag festade varje helg och Tove var med oftast. Och det blev en del konflikter, men jag skulle nog mer kalla det för tjafs. Det var ju mycket kring, som sagt, att vi festade väldigt mycket, och att Tove kunde bli, när hon drack för full och inte riktigt kunna ta vara på sig själv, så att säga. Och ramla omkring och kunna ha sönder saker på de festerna jag hade och sådär. Så det var väl mer ett irritationsmoment som jag tyckte. Men det var också någonting jag tog upp med Tove varje gång. Det hände liksom ett flertal tillfällen där vi träffades oftast också och pratade ut om det. Vi tyckte inte alltid samma saker om allting eller hade samma åsikter, men vi kunde ändå reda ut saker och vi gick alltid vidare och fortsatte vara bra vänner och umgicks tillsammans. Så att visst, det var en del konflikter, men som jag ser på det nu så förstår jag att det var väldigt omogna saker. Det handlade om lite fest hit och dit, som i efterhand jag förstår är väldigt omoget. Man levde liksom i en bubbla och sådär. Men sen skulle jag ju säga att sommaren 2021 till exempel, så hade vi väldigt kul ihop och var ett stort gäng som umgicks nästan till varje dag. Och då var det ju en strålande sommar. Och sen blev det ju mer att eftersom både Tove och My då flyttade till Linköping till hösten och skulle plugga, så skulle jag se på det mer som att vänskapen mer rann ut i sanden, bara för att vi var ju helt enkelt inte på samma geografiska plats och umgicks. Så det skulle jag inte säga var på grund av något bråk eller så då. Men när ni träffades, jag tror att du sa det kanske, men när ni träffas på nöjet här, då hade ni inte setts på ganska länge. Vet du hur länge det var? Det var ju i alla fall ett halvår, men jag skulle nog nästan säga att det skulle kunna vara mer än ett halvår. Och ingen kontakt heller, eller? Nej.
Det jag tänkte på, den där låttexten som fanns i din jobbdator. Mm. Vill du säga någonting om den? Ja, den är inte så allvarlig som det ser ut att vara. Jag skriver jämt låttexter, har alltid gjort, om alla möjliga personer, händelser. Och det här var också en sån text som jag tyckte var lite rolig för att den rimmade. Jag tror att jag skrev ihop den på en jobbrast liksom på 10 minuter och sådär. Och det var någonting som jag sen visade upp för Maja och även en till kompis som vi tyckte var lite kul och det rimmade. Och ja, det var inte mer än så, helt enkelt. Jag har några frågor till och då börjar jag röra mig mot åtalspunkten 3. Jag tänkte bara först Vintergatan där Tove har bott tidigare, där hennes pappa bor. Har du varit där någon gång? Ja, jag har varit där några gånger när Tove och Mia ordnat lite förfest och så. Mm. Känner du till att det har brunnit där? Jag fick höra det genom gemensamma vänner och nu känner jag ju till det såklart. Du är ju åtalad för att det är du som har, jag påstår att det är du som har tänt eld. Mm. Jag vet att du under utredningen inte har egentligen velat kommentera det alls och svara på några frågor om det. Hur är din inställning idag? Vill du säga någonting om det? Nej, men jag nekar till brott helt enkelt och därför har jag inte ansett att det har funnits något mer att säga om det då. Det är inte du som har gjort det? Nej. Jag ska på nytt inte föregripa för mycket vad Maja kommer säga i ett förhör här idag, men du har väl tagit del av vad hon har sagt under förundersökningen om den branden. Ja. Och man kan väl sammanfatta det med att säga att hon säger att det är du som har gjort det. Mm. Varför tror du hon säger så? Jag tror helt enkelt att det är för att hon har kommit på under tiden att hon kan säga saker om mig för att få mig att se skyldig ut och därigenom att hon inte ska vara skyldig till någonting då. Jag tänkte lite på din och Majas relation. Jag uppfattar det som att ni har varit väldigt bra vänner tidigare. Ja. Ska jag berätta om... Du kan bara stämma det att ni är nära vänner. Ja, absolut. Och umgås flitigt. Absolut. Ja. Jag har inga fler frågor för närvarande i alla fall. Jag stannar där, tack. Så vi kan bara stänga av inspelningen en liten sekund. Så, vi ska se. Jag var klar, tack. Du är klar. Mm. Och jag ska bara stänga ner den där lilla rutan. Advokat Sangborn, någon fråga? Ja, tack. Jo, Johanna, du berättade då att du 2020 träffade Tove och så berättade du att det du gjorde på den tiden, det du tyckte var roligt, var att festa. Kan du berätta lite varför det är så kul med fest? Du kan höra emot dig. Jag pratar högt. Mm. Jag har alltid bara tyckt att just musik har varit roligt och det blev verkligen mitt största intresse. Sen jag började gymnasiet och precis och bara tyckte det är så himla kul att bara ut och träffa människor, dansa till musik framförallt. Hela konceptet är bara nästan det bästa jag vet. Men hur mycket festade du? Ja, varje fredag och varje lördag. Mm. Och det här med musiken, vad betyder musiken för dig? Jag älskar musik. Det är så spelar jag ju piano så sätt, så att jag är ju lite musikalisk själv, men just att lyssna på musik är alltid någonting jag gör. Om jag åker bil eller vad jag än gör, det tycker jag är otroligt roligt om man sätter på just festmusik och så. Mm. Också gått mycket på så här konserter, festivaler. Mm. Skriver du egen musik? Ja, det har jag faktiskt gjort sedan jag var liten. När jag började lära mig spela piano också så, där, så blev det ännu mer att alltid kommit väldigt lätt för mig att skriva, rimma liksom. Så att
Jag har alltid skrivit sångtexter för att det är kul grej. Mm. Primecrime.se. Skriver du andra texter också? Du skriver sångtexter? Ja. Jag skriver allt möjligt. Dagböcker, almanackor. Saker som har hänt som jag vill komma ihåg. Och så berättar jag om det. Eller, ja, alltså allt möjligt. Just skriva och läsa är någonting som faller mig naturligt som jag har ett intresse av. Vi har ju med en sån här låt, eller en sån här text. Och det kanske är någon form av rim då. Det här med Tove och så vidare. Mm. Har du skrivit flera såna texter? Ja, massa. Ja. Det finns, alltså jag har skrivit mycket olika anteckningsböcker på min mobil och så vidare. Mycket om andra personer finns också. Hur ofta skriver du rim? Alltså hela tiden. Det är alltid något jag sitter och funderar på. Ja. Så jag säger väldigt ofta, har jag en ledig stund så får jag oftast upp någonting i huvudet och så nynnar jag vidare på det eller något. Ja. Och vad ville du bli när du var liten? Ja, det var ju just författare. Jag har sökt in mycket till skrivtävlingar och så när jag var yngre. Och la mycket tid på mina berättelser i skolan. Och, och vad är det du... Läser du böcker? Ja, jag läser ju allt. Sen jag lärde mig att läsa var lite senare. Men sen dess har jag alltid läst någon bok i veckan eller så. Så mycket jag hinner. Och sista året, vad läser du för böcker då? Ja, sista, eller just 2022 var det faktiskt bara enbart Camilla Läckberg då. Och vilken, alltså jag vet inte allt om Camilla Läckberg, men hon har skrivit en serie då, vet jag. Ja, Fjällbackamonen har jag ju läst. Det började jag ju med då, i början 2022. Och sen så läste jag alla de böckerna i följd. Mm. Ja, det är ju en, ja, 11 böcker nu då. Mm. Ja. Och det här med att rimma och skriva de här texterna, så berättade du att du hade visat Maja och du hade visat någon kompis det här. Mm. Och vad är det som är roligt då, när du skriver en sån här text? Mm. Vad är det som är roligt med att visa det för någon annan då? Alltså, det är ju inte kul att sitta och skriva det för sin egen del, utan det är ju för att få andra att skratta. Ja. Och tycka att det är lite kul med alla de här rimmen, hur... Maja var liksom fascinerad hur jag lyckades få till det här på 10 minuter. Och tyckte jag var lite kul att vi kunde skratta åt. Mm. Och det finns ju en del googlingar som åklagaren har tagit fram som gäller dig. Mm. Och nu kanske, jag vet inte om åklagaren frågar mer om det. Eller, jag kan fråga mer om det då. Nej, men advokat Svangborn, frågar du? Ja. Jo, jag måste hitta dem bara... Det var ju bland annat någonting om att bränna inne. Ja. Varför har du skrivit, googlat det? Ja, alltså jag googlar ju väldigt mycket som har med just de böckerna jag läser och sådär saker som har med det att göra. Och just som vi var inne på 2022 så läste jag ju de här Fjällbackamorden. Och när jag går tillbaka och sett vilken tid jag har googlat de här gångerna så kommer jag ihåg. Och det vid den här tiden då... så läste jag ju en av de här Fjällbacka böckerna som handlar just om det att gärningspersonen i boken bränner någon in och så vidare. Och som läsare så går det ju ut på att man ska försöka lista ut vem gärningspersonen är. Så att, då har jag googlat det i samband med det. Och även kommer du ihåg när det var som du googlade? Det stod ju här i förundersökningen och åklagaren gick ju igenom det också häromdagen. Ja, jag minns ju i och med att det var den 10:e boken och den läste jag då i september någon gång. Mm. Och när du läser alla de här böckerna, var får du böckerna ifrån? Vetlanda stadsbibliotek specifikt. Mm. Låna mest böcker? Köper du böcker? Nej, jag köper aldrig böcker. Men googlar du? För jag har sett att du har googlat på bok och sånt. Ja, jag kollar ju på böcker och gör liksom lite research om vilka böcker jag ska läsa och... Kanske då vilken följd till exempel vissa böcker i serie har. Så jag googlar ju, men sen så går jag till biblioteket och ser om jag kan hitta dem där. Mm. Och sen har vi någon googling här. Bästa hämnden på en narcissist eller bästa hämnden på en vän. Bästa hämnden. Vad är det för googling? Det var flera sådana där, men oftast när man googlar så blir det flera sökningar. Ja, det här var ju samma tillfälle då. Nej, men det var något... något tjafs jag hade med någon gammal kompis och så googlade jag helt enkelt på
vad man kunde göra om man skulle liksom blockera från sociala medier eller om man bara skulle strunta i personen eller så. Mm. Och, vad fick du för svar där när du googlade? Ja, men det var någon av de här alltså, kändaste så, tidningssajter eller nyhetssajter då, som där det stod just att om man skulle strunta i någon eller inte bry sig liksom. Vad skulle man göra? Skulle man svara på meddelanden eller blockera? Eller fanns det sådana råd också? Ja, men precis. Att är det någon man liksom kanske stör sig på, då är det ju bara att blockera den från exempel sociala medier. Mm. Så det har jag ju gjort vid några tillfällen också. Sen har du googlat en väldigt specifik ordning här på orden. Då står det så här, gå i fängelse. Ja, det har ju också med just de här Camilla Läckberg-böckerna att göra. Hon har skrivit en bok som har det i sin titel. Och den har jag ju helt enkelt kollat upp då. Man skulle läsa och så vad den handlar om. Ja. Är det därför du har googlat på Bokus till exempel? Ja, det måste det vara. För att se vad de handlar om böckerna då, eller? Ja, precis. Mm. Och sen så var det någonting om de här brand på Kättilsgatan. Mm. Men jag och Tobbe och jag hade vi det tillfället gemensamma vänner som någon berättade om detta då. Då skulle jag helt enkelt kolla vad det rörde sig om då. Ja. Fick du något svar när du googlade? Ingen som jag kommer ihåg. Nej, jag tror inte det var något. Nej. Och sen har vi en här. Mörda någon diskret. Ja, det är inte så allvarligt sådana låter. Nej, men ja, det var en rad googlingar bland annat. Denna som jag just googlade för att hitta något att rimma på till någon av mina sångtexter då eller så. Man kan ju få något slags sammanhang av det också och rimma på det då. Vad rimmar då på diskret? Ja, alltså diskret, konkret, medvetenhet, jag vet inte. Mm. Och sen så tänkte jag på det här med att googla då. Hur ofta googlar du? Ja, som nämnde det igår så googlar jag ju då mer än genomsnittsperson. Mm. 10, 12, 14 gånger per dag. Vad googlar du? Alltså det är allt möjligt. Jag lever ju i ett samhälle där man har sociala medier. Man överröses av information hela tiden. Och jag läser väldigt mycket böcker. Så det kan ju vara allt ifrån jag hör eller läser eller ser saker som ja, jag googlar om. Det kan vara ord jag läser väldigt mycket böcker som jag undrar vad det är eller hur det stavas eller ja, vad det är då. Mm. Har du slagit Tove någon gång tidigare? Aldrig. Vad sa du? Aldrig. Nej, har du slagit andra kompisar? Aldrig. Har du slagit någon? Nej. Nej. Aldrig. Men när du tänker tillbaka på den här tiden då när du var på alla dina, innan du blev häktad helt enkelt. Mm. Nu är jag ju lite mer vuxen än du, men jag kan ändå tänka så här att det var ganska barnsligt alltihopa. Det här, ni höll på med på era fester och tjafs om någon hade legat med någon och den skulle inte ligga med den. Det var väldigt mycket regler hit och dit och så här ungdomligt. Ja, ja nu i efterhand när man har kommit ur den här, jag får säga småstadsbubblan som jag levde i och vi alla levde i, så förstår jag själv att det var jätteomoget att min värld var liksom bara fest och vad som hände där och då. På de här festerna och det är klart att det är väldigt omöjligt att bry sig om vem som ligger med den och den hit och dit och lite, alltså fylletjafs var det ju och det förstår jag ju, det är ju omöjligt och det, ja. Och det här, som, vad tänker du kring det som My berättade igår om att du ligger med alla, du vill splittra alla par och sånt, vad tycker du om det? Ja men det är ju jag ska säga, du får jättegärna svara kortfattat. För det, jag kan inte tycka att det är jätteintressant. Men jag vet att du vill gärna svara på det. Mm. Jag menar, överdrivet. Och i några fall även lögner. Till exempel som att jag vill att splitta. Och att jag varit otrogen. Och dessutom berätta som det är skrutet. Utan det är bara en lögn. Mm. Men sen kan jag ju tänka mig att hon såklart är väldigt arg på mig. Jag sitter liksom häktad, misstänkt för mordet på hennes tvillingssyster. Jag förstår att det kan röra sig om väldigt mycket ilska och att man därför säger så. Mm.
Överhuvudtaget så har ju hela den här utredningen såklart skett nu när du har varit häktad. Du har ju läst utredningen också, förundersökningen. Mm. Och det finns ju primecrime.se. grejer om dig där. Mm. Vad tänker du kring det? Jag tycker det är i viss mån överdrivet faktiskt. Att deras syn har liksom färgats av att det tyvärr rör sig om en avliden person nu, och att då man dömer mig på förhand och säger saker om mig för att man är arg för det de tror att jag har gjort, och säger då saker om mig som egentligen inte är sant eller har hänt eller så. Mm. Tycker du att de överdriver? Ja, det tycker jag faktiskt. Mm. I många fall. Jag tänkte ändå fråga lite om Maja och din relation då. Berätta lite mer om den relationen. Vad var det med den relationen som var bra? Ja, vi träffades ju 2022, så innan det här inträffade hade vi känt varandra i 2 år. Då. 2022 träffades vi? 2020, förlåt. Mm. Så då hade vi känt varandra i 2 år då. Mm. Och men vi klickade direkt, eller som man säger. Mm. Båda gillade att stå på dansgolvet, och då hade vi direkt någonting gemensamt. Och sen så började vi umgås mer och mer, bara vi och fika och sådär. Och vi kom ju överens jättebra, vi hade skitkul ihop. Och vi var väldigt lika, så att det funkade bara skitbra. Jag var väldigt extrovert och Maja var introvert. Men Maja tyckte det var väldigt, hon var tacksam liksom, som hon har uttryckt i alla fall, att jag tog med henne ut på alla fester och allting. Ibland tog hon ju givetvis med mig på, ja men till hennes, lite med hennes vänner då också, när de hade något. Och, nej men det byggde ju på mycket respekt liksom, mellan oss. Och ja, vi umgicks ju väldigt mycket. Ibland så kunde hon ju bli lite sur för att jag kanske umgicks med folk då hon inte var med, om jag hade lite med egna vänner så. Men vi bråkade ju aldrig riktigt, utan vi kunde säga från till varandra om det var någonting. Maja orkade inte alltid hänga med på fest, och då var det okej. Då kunde jag vara med andra vänner, så det blev ingen grej. Hur var det med deras liksom inre hierarki, om jag säger så? Var det någon som bestämde över den andra, eller vad tycker du om det? Nej, det var från bådas håll. Just för att vi vågade ju säga ifrån till varandra om det var något. Vi var alltid ärliga med varandra. Sen var jag visserligen mer extrovert och bjöd med kanske Maja på fler fester. Hade mycket fester själv och så. Men ja, vi såg det som Maja. Är närmaste kompis? Absolut. Har du haft någon sån kompis som Maja tidigare? Nej. Hur känns det nu med Maja då, när du sitter här? Ja, det är klart att det känns väldigt tufft, för att jag tycker ju om Maja fruktansvärt mycket. Mm. Och jag har aldrig haft någon så bra vän liksom. Och vi var liksom jättenära. Och det är fruktansvärt att det har blivit som det blivit. För jag tycker om Maja väldigt, väldigt mycket. Ja. Mm. Ja, tack. Jag hade inget ytterligare. Nej. Vi ska se om Adolf Svegfors har någon fråga. Rikta gärna mikrofonen i sådana fall. Det hörs lite dåligt i våran sidosal. Mm. Jag vill återkomma med frågor i slutet, om det går bra. Alltså, om det är någon annan som har frågor innan. Ja, men det, alltså, så advokat Svegfors har inga frågor nu då, eller? Inte nu. Nej, okej. Okay. Vi ska se om advokat Karlsson har något. Tack för det. Ja, Johanna, vi hälsade i måndag, så jag går rakt på de få frågorna som jag har här. När, om vi förflyttar oss direkt till badrummet, när Tove ligger på marken, du sitter över henne och håller om hennes hals med 2 händer, samtidigt som Maja håller fast hennes händer. Finns det någon möjlighet för Tove i det här läget att göra något motstånd? Ja, om, alltså, det är klart att hon kunde göra det.
hennes ben. Hon kunde ju liksom, ja, gjort något med det. Det är svårt för mig att svara på. Hon kunde ju gjort något med benen, men gjorde hon det? Nej, inte sen. Jag förstod vad du sa när det gällde att ringa 112, att du inte hade något förtroende för polisen. Men när ni lämnar badrummet, du och Maja, vad är det som gör att du inte ringer ambulans? Jag förstod faktiskt inte din förklaring där. Därför att i det läget så kanske man ändå hade något hopp om att det skulle gå att återuppleva Tove. Hela situationen var ju väldigt bizarr och jag var ju liksom i chock. Jag kunde ju absolut inte tänka som jag hade gjort i vanliga fall och jag var inte mig själv. Det är klart jag vet att man kanske skulle gjort det. Och tanken som sagt dök väl upp, men den liksom tog aldrig riktigt fäste för att man var inte sig själv och jag tänkte helt irrationellt. Och sen var det väl i bakgrunden just med att polisen inte hade lyssnat på mig tidigare på kvällen och så. Ja. Du berättade ju tidigare på åklagarens fråga om hur tankarna var först att slå Tove, men sen när du märkte att stämningen blev ganska bra så försvann de tankarna från dig i vart fall. Mm. Sen beskrev du när ni går hem mot dig så är stämningen god. Var stämningen god även när ni kom upp i lägenheten? Ja, det var bra hela vägen hem till mig, hela vägen upp. Och även när vi började gå runt och titta på lägenheten och så. Mm. Sen har jag lyssnat på din beskrivning av vad som hände inne i badrummet. Och Tove säger då någonting i stil med att det var inget särskilt att titta på. Hon ska gå ut i badrummet. Hon knuffar till dig med sin axel. Är det riktigt? Ja. Men om det då i det här läget är så god stämning mellan er. Du är en tjej som just på din försvars frågor har berättat att du har aldrig slagit någon i hela ditt liv. Hur kan du då med så kort varsel bli så arg att du bara fäller omkull Tove handslöst på marken? Jag skulle inte säga att jag var så arg, utan det var mer att hon knuffade mig och då skulle jag bara knuffa henne tillbaka. Man hann inte riktigt tänka, utan det bara blev så. Men om du skulle knuffa henne tillbaka, varför sätter du ditt ben bakom hennes ben och tar tag om hennes axel och fäller henne handslöst i marken? Det blev ett väldigt, väldigt snabbt grepp och helt enkelt för att knuffa henne ordentligt och fälla henne till marken. Tack, jag har ingen mer fråga. Mm. Vi ska se om advokat Hanna har någon fråga. Tack. Hej Johanna. Hej. Som jag uppfattar det så är det korrekt att det är du som har gjort de här Google-sökningarna som åklagaren påstår. Ja. Det är korrekt allihopa. Ja. Du har också sökt griftefrid. Och det är mot bakgrund av att du läser Camilla Läckberg. Ja, jag vet inte just om det var just av hennes böcker. Men det är ju något ord jag har läst. Och, för jag hade ingen aning vad det ordet betydde innan jag blev gripen. Så undrade väl vad det var och betydelse. Johanna, kan vi vara överens om när du hördes av polisen den 9 november? Att du svarar på polisens fråga. Du har inte gjort de Google-sökningarna på griftefrid. Ja, jag förnekade det då. Ljög du för polisen? Ja. Tack. Ja, vi återkommer till advokat Svegfors något. Några få frågor. Johanna, jag funderar på den här situationen som du beskriver i badrummet. Mm. Du säger att du sitter över Tove och lägger händerna om halsen. Kan du beskriva på vilket sätt du menar att Maja tar tag i Toves händer? Alltså, hur gör hon?
Det är inget jag har lagt på minnet så, och jag vet inte vad Maja, liksom, vad som rörde sig i hennes huvud såklart. Men min uppfattning är väl att när Tove tog tag om min hals så försökte väl Maja hjälpa mig då. Primecrime.se. Men du sa specifikt att hon pressade dem mot golvet. Tryckte dem, jag vet inte hur hårt hon tryckte dem mot golvet. Och gör hon det, så att du förstår vad jag menar, ovanför Toves huvud eller vid sidan av? Eller? Det minns inte jag. Det minns du inte? Nej. Är du helt säker på att hon pressar dem emot golvet? Jag, som sagt, vet jag inte hur hårt hon trycker och vad då som innefattar ordet pressa. Men hon håller dem mot golvet. Sen hon har lätt eller hårt, det vet inte jag. Men har du sett att hon håller dem mot golvet alltså? Ja. Och var någonstans i förhållande till Toves huvud till exempel? Men ganska nära, det var ju, det var inte så att Toves händer eller armar var raklånga i alla fall. Nej, okej. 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 Jag reagerar på att du säger att du har Toves telefon och nycklar i fickan. Mm. Men sen så säger du att så tänkte vi göra av med nycklar och mobil. Är det vi eller är det du som tänker? Det var nog vi, eftersom att vi, jag och Maja satt ju sen vid något tillfälle i vardagsrummet, och då efter ett tag så började vi prata om hur vi skulle lösa hela situationen liksom. Och då sa vi ju det. Du skulle göra så med nycklar och mobil. Ja, det uppfattar jag som en ny uppgift. Har du sagt det tidigare att ni planerar det här tillsammans? Vi planerar ingenting. Nej. Utan det är någonting som kom upp där och då. Sen är det diffust vem exakt som sa vad. Så, ja. När ni sen är i bilen då, vem är det som har nycklarna? Jag hade både nycklar och mobil i min jacka som jag la av mig i bilen, för jag var väldigt varm. Så då låg de mitt emellan oss, mig och Maja. Tack, Jan Utrom. Inget mer från någon? Nej. Då är förhöret slut.